get comfortable, people. Oh. Okay. Yo, what's up? And welcome back to another video. We're back at it again! Och den här videon är faktiskt i samarbete med Naturskyddsföreningen. Och Surface. Jag har tagit in ett proffs. Du gjorde ju en video för... Ja, men typ snart ett år sedan så gjorde jag en video med Naturskyddsföreningen där jag berättade för mina följare om Surface och deras kampanj där man hittar äckliga eller farliga ämnen som finns i vårt smink. Och nu är det min tur att bli ett proffs. Så Sara ska få lära mig lite grann, sen ska vi gå igenom min sminkväska och se om du har någon bubbar. Jag är livrädd. Alltså det här är, det är jätteskrämmande när man börjar tänka på att det kan finnas saker i en smink som verkligen inte är bra för en själv men också som är jättefarligt för naturen. För vi har ju båda blivit väldigt liksom klimatsmarta senaste tiden och tänker liksom kanske inte på att sminket kan också vara en bov i miljöfrågan. Som du pratade om i förra till exempel med skrubb. Mm. Jag hade aldrig tänkt tanken att de här kornen kan vara plast. Ja. Den tanken har aldrig slagit mig. Så om vi drar break it down to basics, vad är PFAS som vi faktiskt kommer leta efter i de här produkterna? PFAS är ett samlingsnamn för 3000 olika ämnen som kan finnas i smink, hudvård och det kan finnas liksom i olika termer och i olika namn och i olika former och därför är det jätteviktigt att man läser på lite om hur det kan se ut och vad det kan heta. Just för att det står liksom inte PFAS i innehållsförteckningar. Vi satt ju och kollade innehållsförteckningar nyss. Ja. Och man får ju leta efter flera olika namn och det som är så bra det är att Surface har på sin hemsida en lista över vilka namn man ska leta efter. Så att om ni är nyfikna sen så kan ni gå in på hemsidan. Det kommer att länka i beskrivningen. Mm. Och de har också en Instagram där de lägger upp produkter. Mm. Och det är ju såklart inte alla produkter, men det är produkter som de vet om och som de har hittat PFAS i. Mm. Så där kan man också gå in och kolla. Jag fick reda på när jag spelade in min video att min favoritfoundation från Lumene hade PFAS i sig. Och jag var helt förkrossad för att jag kände ju typ att jag kan inte fortsätta använda den här om jag vet att den här har farliga ämnen i sig. Mm. Så jag... Vi kommer komma till det snart. Ja, vi kommer till det snart. Jag hade det i mitt smink i alla fall. Okej, okay, så nu ska vi alltså kolla i mitt smink. Mm. Nu ska vi skanna din... Det här är såklart inte allt mitt smink, men jag har plockat ut lite produkter som jag använder ändå på en daglig basis. Mm. Nu är jag liksom övertaget här, för jag vet ju vad mitt smink innehåller. Ja. Oh-oh! Sluta! Men Jimmy! Alltså jag följer ju Surface på Instagram. Och de har ju verkligen lagt upp en bild på det. Nej! Alltså typ några dagar innan de la upp att jag hade lagt upp min video på deras Instagram. Här har de skrivit, många av er vill att vi kollar upp Isadora. Vi har tidigare i värstingjakten hittat PFAS i 6 av deras produkter. Här är de i repris. Då är den här med. Det här pudret, Isadora Ultra Cover Compact Powder. Men alltså min favorit eyeliner, jag köpte den här, jag fick hem den igår. Det här är min förra, den här använder jag i mina ögon varenda gång jag sminkar mig. I inner ögat? Ja! Det här är liksom min gamla. Ja, du har ju verkligen köpt den nyss. Ja. Alltså förstår du om den här har PFAS i sig, att du har den i ditt öga. I ditt öga varje dag. Alltså det är en grej att ha det här ute på, men undrar vad som händer med dina ögon om du har den här varje dag. För att, alltså någonting som är värt att nämna, det är ju att det var ju en stad i USA som fick 6 miljarder kronor i ersättning för att PFAS har runnit ut i deras dricksvatten. Och att det i sin tur har framkallat typ sjukdomar. Och det här ger jag i ögat. Men det är inte säkert, jag måste kolla upp den här eyelinern. Ja. Ja, vi får kolla upp det. Men det här, Isadora, ta bort det. Det var exakt så där jag satt och bara, why? Varför har ni farliga ämnen i ett smink när vi vill ha det i vårt face? Mm. Nu till en ganska cool grej. För du skrev ju ett brev till Lumene, eller hur? Ja, jo, alltså grejen är att det som är så bra med den här kampanjen det är ju att de vill att vi ska uppmärksamma sminkföretagen om att ta bort de här farliga ämnena. För att tekniskt sett så behövs de inte. Alltså de fyller ju ingen funktion om de enbart är farliga. Mm. Och därför så har de byggt upp ett färdigt brev där man kan fylla i så här, företagsnamnet, vilken produkt det är man vill att de ska ta bort.
Antonija kan säkert klippa in här fint någonstans. Men ska vi inte göra det till Isadora också då? Jo, det är klart. Alltså, ja. Okay. Så för det som är så jävla häftigt, det var det jag skulle komma till, det är att jag skrev det här brevet till Lumene. Och jag uppmuntrade mina följare att skicka samma brev till Lumene, att ta bort det här ämnet. För att jag vill ju inte sluta använda deras smink. Det här är ju inte som att man bär sig på företagen att de är sämst. Man vill ju bara att de ska ta bort det här så att man kan fortsätta använda det utan att ha dåligt samvete. Och Lumene har tagit bort PFAS i sina produkter! Det är så sjukt. Alltså det är så jäkla häftigt att man kan känna liksom att jag You did that! Alltså, I did that! Yeah. Och jag var så orolig över att outa ett företag som man faktiskt tycker om och bara räcka ett finger liksom. Men det är ju inte för att man vill vara taskig, det är ju för att man vill att det ska vara reko liksom. Ja, men också vi har de här plattformarna för att kunna göra nytta och jag vill kunna använda smink utan att ha dåligt samvete eller vara orolig att jag använder produkter som är farliga för mig eller att jag rekommenderar och så är det farligt för någon som tittar. Mm. Så det här är egentligen bara vårt sätt att ja, men egentligen be företaget göra oss en tjänst för att vi ska kunna göra en damage. Ja, men alltså det works both ways around. Ja. Men också PFAS går ju inte att bryta ner. Nej. Det är ju ett ämne som typ säger att på när vi liksom tvättar av vårt smink ner i vattnet. Det här kommer ju i sin tur så småningom rinna ut i vattnet och typ fastna i kropparna på djuren som lever i sjöarna och haven. Så, och, det är så här, och jag menar, någon gång kommer någon fiska upp de här fiskarna och äta dem. Så det blir ju ett kretslopp. Vi skickar ut skit i vattnet som sen kommer tillbaka i oss. Skriv ett personligt brev. Välj mottagare. Isadora. Yes! Okej. Hej. Genom Surface och Naturskyddsföreningen har jag fått reda på att det finns PFAS i vissa produkter. Hej, jag brukar använda era produkter. Jag vill att ni ska sluta med PFAS i alla era produkter. Den är ju verkligen boom. Rakt på sak. Ja. Om det är miljömärkta produkter så får det inte innehålla PFAS. Och då vet man att om man har någonting som är miljömärkt hemma så är det garanti på att PFAS inte finns i. Okej, så det här kan inte vara det, för det här är inte... Den är inte miljömärkt. Alltså det är så smart att de redan har färdiga alternativ som man bara kan bocka i vilket som känns bäst. Så det blir ett personligt brev, men det är väldigt sakligt. Shit, vad bra. Det här ser så jävla proffsigt ut och jag har inte skrivit det själv. Ja. Bam! Yay! Stopp! Det här är en annan dag, en annan tid, samma plats. Varför? För att bara några dagar efter att vi spelat in den här videon så fick vi ett meddelande om att Isadora har tagit beslutet att ta bort PFAS från sina ämnen. Yay! Från sina produkter. Det ska bort, det ska väck. No more PFAS. Ja, alltså så fett. Ja. Och det är alltså tack vare att de har fått in mail från kunder och även, får jag hoppas att det är lite. Ja, jag tror helt att det är för att du också mailade. För att när vi filmade videon, då skickade hon mailet direkt. Mm. Så det var inte så staged bara, vi skickade ett mail, utan hon skickade verkligen mailet. Och bara några dagar senare så får vi besked om att okej, hold on, ni måste filma ett nytt klipp i videon för att informera er om att ni behöver inte mejla Isadora för att they know och de ska ta bort det. Alltså jag är så glad. Ja, men förstår du min känsla nu? Alltså det krävs så lite och det gör så mycket. Alltså jag fick det här mejlet, jag bara vänta, va? Och det var verkligen, hur många dagar kan det ha varit? 4 dagar efter vi spelade typ video? Inte det. Nej. Alltså det känns så sjukt coolt. Så att nu kommer vi ta oss an nästa företag. Ja. Så nu tänkte vi att vi istället ska mejla Kicks. På samma sätt som vi mailade Isadora, fast vi skickade till Kicks istället. Mm. Och det kommer finnas som ett valt företag där man skriver mejlet. Så att ni kan bara klicka i Kicks när ni ska göra mejlet. Så det är exakt samma visa. Ja. Same story, samma sätt ni ska gå tillväga. But nu gäller det att mejla Kicks. Mm. Tillbaka till... Vad blir det? Tillbaka till dåtid. Varsågoda. Och det här var ju superenkelt. Ja, vad tog det där? Typ en minut? Ja, max. Så nu kan ni alltså kolla om det är så att ni har PFAS med era produkter. Mm. Eller om ni kanske också älskar Isadora och vill att de slutar, så gå jättegärna in och skicka ett mejl, 4 mejl. Mm. Tipsa en kompis. Men sen stod det också flera olika sminkmärken listade där. Och då är det ju antagligen sminkmärken som har mycket PFAS i sina produkter. Nu men till exempel fanns ju med, för att det är säkert många som skickar till. Men de var borta nu. Exakt! Det är ju skit, och det är ju så sjukt coolt att tänka så att vi kan ju göra skillnad tillsammans. Och vi måste ju göra någonting för att gå mot en värld där produkter och det vi använder i, som vi äter, dricker, använder smink och hudvårdsväg är bra för både miljön,
för att planeten ska gå runt. Mm. Jag tycker att det är sjukt coolt att få vara en del av det här, den här kampanjen. Mm. Att Naturskyddsföreningen har känt så här: wow, det här är profiler vi vill jobba med. För att de tror att vi har... Och också bara, inte bara att vi kan göra skillnad, vi har gjort skillnad. Ja. Alltså, jag är ett levande bevis på att vi, alltså ett företag har tagit bort PFAS. Mm. Sa de inte någonting om att Body Shop också har tagit bort jo, det? Jo, H&M. Det är bra som helst. Och Body Shop har tagit bort all PFAS i sina produkter. Så nu kommer vi få Isadora att ta bort det också. Gå in och skicka ett brev. Ja, alltså fatta vad coolt. Alltså jag fick gåshud på det. Alltså fatta att vi kan sitta här om ytterligare ett år. Och Isadora inte längre har PFAS i sina produkter. Jag ska typ sitta och skriva ett brev till alla företag som fanns där. Ja. På riktigt. Så jävla coolt. Oh. Det var egentligen allt vi hade för den här videon. Men vi kommer självklart länka allting i beskrivningen som vi har pratat om. Där ni kan gå in och läsa mer. Jag kommer också länka Saras video. För du pratar ju väldigt mycket ingående om PFAS. Mm. Så att gå in och kolla på Saras video. Och gå in på de här länkarna. Och skicka brev. Jag kommer länka till dit ni kan skicka brev också. Ja, snälla skicka breven. Det går så fort. Och det är, så här, det är ingen åldersgräns eller någonting. Och ni behöver inte lämna mycket uppgifter. Utan det är verkligen bara för att få dem att fatta att det är många människor nu som verkligen bryr sig och vill få en förändring. Och gå jättegärna in efteråt och skriva en kommentar. Vilka ni har skickat brev till för att inspirera andra. Eller om det är någon produkt ni hittar som faktiskt har PFAS i sig. Mm. Skriv det i kommentarfältet så kan folk gå in och läsa. Gud, den här produkten gillar jag också. Så nu vet ni till exempel, har ni det här för att göra det hemma? Ja, det innehåller PFAS. Mm. Kul. Kul. Tack för att du ville komma och hänga på min kanal. Ja, men tack för att jag fick vara expert för en gångs skull. That's it for this video. Until I make another one, you guys take care. Peace out. That's the worst so far. Nej. I give up.